ser det här. Filmar det här. Varför så din miljö? Den där som gick på kino klockan 5 igår. Den som gick. Jag var inte. Jag husker vad flickan var den filmen där. Gjorde du något annat? Nej, nej, jag tycker jag. Jag gillar att flickan sitter här nu. Ska vi gå ner? Jo! Men har du värst där? Nej. Men ja, tar du det? Är du sikker på hvordan jeg ser? Ja, det må jo være det. Så var det i källor nedgångar och... Ja, kan du gå short där? Ja. Hva er det for noe? Jeg har skikkelig vondt i fotene. Oi. Er det mye blod? Ja, det er det. Nei,
Nei!